valdebatten för Malax TV har spelats in här på allaktivitetshuset i Övermalax. En ganska intressant diskussion. Jag tipsar att ni kollar in Malax TV nästa söndag. Efter det här ger jag mig till Nykarleby på valdiskussionen där vi är ganska många kandidater på plats. I övrigt har jag varit på soddag och sen har vi firat min mor också som fyller år på tisdag. Ja, förresten, jag måste bara säga att jag är imponerad över sport. Visst, det blev en förlust med 2-0 igår, 4-0 i förluster i ligakvalet. Men tänk er att det stående ovationen i tre sista minuterna till ett lag som förlorar och förlorar en serie med 4-0. Det är imponerande. Vad tänkte Monne Pelicans?